Nu är det tydligen dags för min elektronik att börja krångla. Bara för att, jag vet inte varför, men liksom att min dator, min telefon, internet, kameran och allting som krånglar liksom på samma gång. Jag fattar inte varför liksom. Jag som redan är stressad och sådär, liksom, typ, varför ska jag behöva känna på lite mer stress bara för det? Och typ så här, jag har cirka 15 till videos att skapa innan den 15 januari. Och det är väl typ snart en vecka på kanske. Ja. Jag fick lite problem med kameran för att jag inte kunde ladda upp på YouTube. Liksom. Jag kunde filma in och sådär, men mikrofonen dog först. Så jag, nej, allting bara blev fucked up. Så jag har kopplat in ett headset som inte passade så bra. Men de här 15 videorna som ska jag göra nu redan 15 januari, så att det är klart för den här månaden. Jag tror det är 15 dagar efter 15 januari. Vi ska faktiskt kolla så att jag vet säkert skull. 16 videos till och med. Och lite mer än det jag tänkte, men, eller ja, än mer jag tänkte. Men ja, det får bli så. Så 15 videos mer innan den 31, alltså. Eller ja, precis. Nej, innan den 15 ska det vara. För annars kommer jag bli stressad där. Eller kommer inte komma upp någonting som det ska. Men i alla fall. Så januari tänkte jag nu att det skulle vara helt planerat med videos. Sen ska jag tänkt att slutet av den här månaden, januari då, göra videos till februari också som då ska läggas ut på YouTube i bra tid har jag tänkt. Så ungefär har jag planerat att ungefär en vecka varenda månad så ska jag göra och bombardera med massa videos så att det ska alltid ska bli klart liksom. Men nu när tekniken fungerar så här så funderar jag på att bara köra på en hel dag liksom, hoppas på att telefonen funkar. Så att det inte är så chans, ta några chansningar liksom. Men så tänkte jag göra så i början när tekniken krånglade, jag skulle låna en kompis kamera, eller en bekant som man ska säga, och höra om jag kan låna den i alla fall eftersom den är lite bättre och förhoppningsvis funkar. Men han var inte hemma. De var ute på utlandsresa så det gick inte så bra av det där, om jag tänkte mig. Man kommer inte tillbaka förrän i februari så det känns lite så här, nja, varför? Mitt nyårslöfte i det här året, 2018, har ju varit att jag ska bli en aktivare YouTuber bland annat och om det här inte funkar så blir det inte sant och då bryter jag löftet liksom och då känns det inte så bra. Till slut så kom jag på ett sätt som skulle kunna fungera och det var att jag filmade in på min telefon liksom. Sen laddade jag upp på min Google Drive för att sedan ladda ner filmen igen på datorn. Från Google Drive där. Men det funkade inte. Som, ja. Så till slut så fick jag nästan spader och började fundera på hur man ska göra så här säkerhetsvideos liksom och ladda upp så här oredigerade videos. För det skulle ju fortfarande funka liksom. Även om det blir så jävla bra, men det skulle fortfarande hålla upp mitt nyårslöfte. Tills i alla fall tekniken har ångrat sig. Men kanske typ 2 veckor efter jag hade planerat den här videon så blir det så att telefonen började funka igen. Och då så tänkte jag så här, men då kör jag igång direkt och hoppas på nu liksom. Och just nu så sitter jag i, just nu så sitter jag i typ så här, ja, håller på med den i video. Förhoppningsvis så kommer den bli bra liksom. Men om det skulle bli så att min Google Drive liksom funkar och sådär. Om det skulle ha funkat rättare sagt. Då hade allting tagit dubbelt så lång tid som det skulle ha tagit egentligen. Vilket känns lite onödigt så här nu. Men om det hade funkat så hade det varit ganska nödvändigt tycker jag. Eftersom att det då kan rädda hela alltihopa liksom. Så just nu så sitter jag och håller tummarna upp att det ska hålla sig i alla fall tills jag får nya saker liksom. Typ till riktiga saker istället för att göra det här liksom. Ja, det enda jag sitter på och hoppas på just nu är att det ska liksom bli klart och fungera som liksom det ska liksom. Men ja, om den här videon kommer upp då har jag lyckats i alla fall redigera. Eller om den här videon kommer upp och är redigerad. Då har jag i alla fall lyckats med att tillbaka tekniken igen. En stund i alla fall. Och då, i vilket fall som helst så tänker jag skaffa lite ny teknik. Bland annat kamera och en dator. För att det senare ska gå lättare för mig att använda. Ladda upp för YouTube senare. För att klippa och ladda upp oredigerat material. Men ja, det var allt för denna video. Hoppas vi hörs i framtiden. Får ni gärna lämna en kommentar, en tumme upp. Och kanske prenumerera på min kanal. Vi hörs i framtiden. Hej!